Äntligen måndag, Tea Party är tillbaka. Liten halvtimme senare, lite sådär, och fylla studion med folk och så. Men vi är här nu och det känns jättebra. Välkommen hit, fina fina panel. Johan Salzman. Tack så mycket. Inventarien numera, du och hylltapeten. Ja, jag är här hela tiden. Men det uppskattar vi. Svar på allt. Förhoppningsvis. Precis. Du, vad var det du gjorde? Du spelade frösåker, såg jag. Ja, igår så var det 18 hål särspel. Från en tävling tidigare på säsongen. Så var särspelet igår. Och hur gick särspelet? Och så idag så har jag varit på jobbet hela dagen och okay, jag har jobbat på som vanligt. Men eftersom man hade fotograferat 18 green på utmärkt 18 hålet på Frösåker, ska vi säga, gick matchen till 18? Nej, det gjorde den absolut inte. Men jag slog en fin järnfemma upp på green. Jaha, är det så långt? 18 Frösåker. Beror på vart man lägger sig. Vi spelade backtiden, var absolut, absolut längst bak. Ja. Så det var faktiskt drive järnfemma igår. Just det. Härligt. Det var ett av få par på sista nio. Välkommen åter till Wille Schaumann. Tack så mycket. FedEx dags nu, så fullt ös på C More Golf. Och stor satsning nu, va, inför Eastlake. Ja, nu är det storställ. Vi har skickat över folk dit. Kul. Ja. Hur mycket vet Peter Arnberg och Fanny om Eastlake? Det fanns väl knappt på Faldos tid? Jo, det gjorde de. Men, nej, men de har väl, de kommer få lära sig väldigt mycket inför tävlingen. För de har ju 3 fulla dagar innan tävlingen drar igång. Så det kommer bli mycket information. Ja, snyggt. Vi ska återkomma till Tour Championship i slutet av programmet. Och Jörgen Sjöberg. Tackar. Välkommen tillbaka. Woo! Du är ju vår turgubbe, för du var ju här när Stensson vann vår första major i Sverige, eller hur? Ja, precis. Precis. Så vad ska hända nu? Ja, men du är ju oerhört spännande. Ja. Ja, jag vet inte. Nej, men vi vinner allt. Vi vinner allt. Ja, precis. Det räcker att jag kommer så vinner allt. Norra Brunnsäsongen är igång rejält nu. 3 gig i veckan. Vad händer mer i höst nu då för Sjöberg? Nej, men det är det som gäller. Och företagsjobb. Och sen så, jag har ju haft en... Jag är för detta... jag valde ju då inte golfproffs. Som man kan välja då på gymnasiet. Utan jag valde då att bli reseledare. Ja. Så att jag håller på nu att skriva om en gammal show till en timmes stand-up show som ska ut på turné i vår. Ja. Så det är det som jag har i höst. Men när du säger gammal show, är det som en gammal show från reseledare med så här ballonger och folk som mimar till Nej, ingen sån. Nej, jag har gjort en stand-up föreställning innan som var 2,5 timme långt tillsammans med en kollega som heter Alexandra. Och nu ska jag banta ner den till en timmes stand-up, ren stand-up. Jag fattar. Så det blir väl 20 minuter från den gamla showen och sen så nytt. Så det håller jag på att skriva nu. Plus byta blöja och sånt vanligt. Ja, det vanliga. Ja, men det vet vi. Men vad bra, det är därför du är här nu, för du skjuter upp och skriver på showen. Ja, precis. Ja, vad härligt. Jag älskar att vara här, tack. Vi ska börja med ett litet eftersnack. Italian Open, där Rickard Karlberg var försvarande mästare. Han inledde fint, men 64 hamnade sen delad 12 någonting. Sista dagen så stod det mellan Danny Willett och Francesco Molinari. Och vi ska faktiskt se andra slaget på 72 hålet från Chico här, när han är lite trubbel efter 10. Jag vet inte jag om ni tittar där hemma fick ljudet på den. And the crowd goes wild. Ja, jag kan säga att det var ganska så bra ljudmatta på den. Mm. Och sen den här lite skakiga parputten för seger. Han lagputtar lite kort. Och mitt i botten. Stort. Ja. Andra segern i hemmatävling. Jag såg någon annan vinkel på publiken när han slår det här slaget. De springer runt och hoppar upp med händerna och som om att det vore en fotbollsmatch. Ja. Det är jättehärligt att se. Och det där med att Sky Sports har en fråga på 18 green så där direkt, eller vad det nu är på Europatouren. Mm. Men det var alltså det var rätt många italienska olika bolag som skulle upp och ha litet snack med honom. Han hade minus 22. Ja, bra, bra. Jävlar, jag vet inte hur svår den är. Han sänkte sig varje dag. Ja. Helt otroligt. Men Danny Willett närmar sig på slut. Jag tänker en grej som är ganska intressant att prata om här är att det var 7 Ryder Cup-spelare i startfältet. De slutade 1, 2, 12, 16 och så 2, 20 plats och Westwood missar katten. Men hur mår Darren Clark efter det, tror ni? Gott. Ja. Förutom Lee Westwood då. Ja. Det jag tänkte på också var tusan. Han fick väl ett wildcard och sen så går han och visar upp sig genom att missa katten. Ja. Det var kanske inte så härligt.
Ja, men det är bra. Och så en som vi har varit lite oroliga här för soffan, Chris Wood, som ju vann PGA och sen typ inte haft en topp 10 på hela året. Och han vill spela bra. Det är ju härligt för oss. Ja, det är grymt. Fitzpatrick spelar bra, var med i tävlingen. Kan jag ska säga vilka det var som var med också. Nej, men det vet alla. Ja, men det vet alla. Alla är så keen. Vi pratade just om det innan, att vi har sammanlagt sett 18:e hålet i panelen på den här tävlingen. Så. Nej, men hela nederraddan. De två i mitten. Nej, inte Rose. Cabrera Bell och Fitzpatrick var med. Där har vi dem, ja. Och Sten som vilar sig i form. Det ska han göra. Kaimer spelade bra. Han var kanske med också. Såg jag på Snapchat. Alltså. European Tours Snapchat är ju en av de köttigaste Snapchatsen som finns. Har du inte kollat det Snapchat någon gång, så de snappar ju 300 snaps per dygn. Bra. Ja, så där får man supermycket behind the scenes ifrån. Men är det bra? För jag la till direkt när jag skaffade Snapchat en lista på alla de som är värda att följa, proffs och sådär. Och då var inte de med på den listan. Men, ja, men Europatouren tycker jag är bra, för där får man ganska mycket. Om du inte hinner se tävlingen i sig, så ser du ändå, för de följer ledarbollen och de ger lite publikkänsla och sånt där. Så det är ganska skönt sätt att kolla på hur det går och atmosfär. Ja, just det. Den är då alltså köttig. Snapchat och köttig, det känns... Jag vet inte. Ja, det är matigt. Det är bra. Är mäktigt att Molinari vann och att Willett visar form. Det var lite Ryder Cup-känsla, jag som då såg 18 hålet, för att bägge två var trubbel. Så Willett, Molinari gjorde det här coola andra slaget. Willett la ju upp den lite för långt ifrån, men drog i den här 4,5 meters för par för att sätta pressen. Också bra Ryder Cup-känsla på det. Hoppas de lärde känna varandra bra. Kanske kan bli ett pairings. Lira tillsammans i Ryder. Ja, jag vet. Ja, kanske. Du är väldigt glada omfamningar efteråt. Mm. Alltså, för att, men det var ju också att Willett spurtade ju kapp tydligen. Mm. Så att det var aldrig så nära. Willett är väl inte känd för att vara någon muntergök? Har jag fått för mig. Ja, jag är halvsvensk. Vem är det? Alltså, vem är... Det är väl inte många som är... Riktig muntergök? Nej, det är sant. Eller i alla fall inte när kommande på. Nej, det är mycket möjligt. Det pratade vi om sist ju med, ja, med Stensons känsloyttringar. Enorma. Ja. På tal om känsloyttringar, så var damernas sista major också. Vi ska bara gå igenom alla de här för grejerna som har hänt. Och In Ji Chun vann på 21 under par, som är majorrekord. Är inte den svår, den där Evian-banan? Vet ni något om det? Jag trodde den skulle vara svår. Jag tror att den är väldigt knixig. Det är ju en del, alltså, sidlägen och sådär. Ja. Men titta på skorna, så... Alltså, de är ju fantastiskt duktiga. Ja. Men det är i och för sig 21, 17, 17, 15, 14, 12, 10, 9. Så på, när du, jo, fast det är ändå otroligt bra. Mm. In Ji Chun har vunnit två LPGA-tävlingar. Bägge är majors. Mm. Har vi någon motsvarighet på här sidan, Ville, till dig? Starkt. Egentligen? Det är helt sjukt. Nej, det är John Daly lyckades vinna två majors av 4 eller 5 titlar. Så det är väl... Nej, han vann inte med henne. Jag tänkte så här, Cabrera har väl vunnit lite grann, men han är också en sån här gubbe som har några majors. Hur många titlar har han egentligen? 4 kanske. Ja. Det är mycket. Greenbrier och någon till och sen... Ja, inte de största tävlingarna. Annars Masters och US Open. Det är häftigt. Hon kallar sig Dumbo också, In Ji Chun. Okay. Det är faktiskt, visste ni inte om det? Ja, precis. Men då tänker man, du gick in och kollade en bild. Hon har inte så stora öron. Nej. Normala öron. Men det är tydligen hennes tränare som sa att hon backar från bollen om hon hör något i Australien. Det här var det. Så att, så då blev hon, kallades hon för Dumbo av Juan Park, tror han heter, någon sån här coach. Och sen så kommer till USA. Och ni vet ju hur de är. Lite öl och så. Dumbo! Det var perfekt att skrika. Ja. Det var länge sedan. Tänkte på Dumbo. Ja, exakt. Det är inte någonting man gör i vanliga fall. Vi ska kolla på en chip här från In Ji Chun också. Få lite känsla för majorvinnare här. Liten eagle chip. Ni kan ju sätta en 10 var på var den slutar. Ja. Om det är sista varvet så är det en bra finish. Ja, då skulle ha gått 5 under sista 4. Exakt. Jag undrar om inte det här är tredje varvet. Bra teknik. Bra snurr. Ja. Knorr. Ser vi också att det är ju helt normala öron. Till och med små, skulle jag säga. Men hon hör väldigt bra.
Dumbo. Så väldigt enkelt utförande. Ja. Ja, hon är inte så last gammal, vad är hon, 21 eller någonting? Så det där är också en sån här som man kan utmana om. Hon är rookie, är det inte så? Ja, just det. Men vann hon US Open? Men då var hon ny då, va? För det var väl förra året hon vann US Open, tror jag. Ja, hon kanske, ja. Ja, men väldigt färsk. Färsk, mm. Ja. Absolut. Så ska vi raskt vidare till web.com som jag tittade lite på igår. Och här måste vi prata om Andrew Johnston som är en stor favorit här och även i USA, på tal om namn man kan säga beef med några öl innanför västen. Han åkte över för att ta PGA-tourkortet och har lyckats. Hur funkar det där? Han kom 28-4. Ville, det verkar ju enkelt. Alltså de har ju liksom en, man kan säga så här, de vet ungefär hur mycket det krävs för att komma topp 25. Och för senaste tre gångerna har det tagit 32, 35 och 37 000 dollar, tror jag. Ja. Så nu är han ju en bit över 40, säkert 50, så då vet de att det kommer räcka. Okay. Men det finns ju inte en, det är inte klart, men sannolikheten att han inte är klar är väldigt, väldigt liten. Och det är men, fyra deltävlingar, vi säger det. Fyra, ja. Men innebär det här att han kan spela en till för att vara jättesäker? Eller känner ja, han kommer ju bättre han placerar sig i totalen, desto fler starter får han nästa år. Så att det, för honom är absolut en annan anledning att stanna kvar och spela vidare. Just det. Men hur kan han bara hoppa över från medlem i Europatouren och vara med i web.com-finalerna? För det förstår inte jag riktigt hur det går till. Coolaste nicknamet, då får man en inbjudan. Men är det invite eller? Nej. Jag tror att det är så att du spelar in tillräckligt många poäng för att matcha att vara topp 200 på FedEx Cup, vilket han har gjort trots att han inte är medlem. Just det. Så att han skulle ju ha slutat topp 200 på FedEx Cup om han hade varit medlem på PGA-touren. Mm-hmm. Okay. Och då har han en plats. Ja, så man ska ha presterat då. Man kan inte bara boka ett flyg till web.com-slutspelet nu för mig och Salzman. Annars kan det vara någon sån världsrankingkriterie också, att om man är sig topp 100 i världen. Mm. Men det har jag faktiskt inte koll på. Nej, och det är mycket möjligt han är. Det känns som ett väldigt så här, kommersiellt val utav Tor att spela på. De här Arbys heter de så, ja, som man har gjort börja. Liksom. Ja. Att de har säkert så här, vi vill gärna att du spelar i USA kommande år liksom, så kan vi använda dig i marknadsföring. Då får han säkert bättre betalt också. Ja, det kan ju ligga oerhört mycket i det. Men då, hur många är klara innan det här slutspelet? Eller blir man bara klar under slutspelet? Nej, det finns 25 klara inför. Och sen ytterligare 25. Och skulle då en av de här som 25 som redan är klara spela bra här, då hamnar ju ett kort till i slutspelsdivisionen. Så då skulle 26an i slutspelet då hoppa in. Okay. Så man tror ju att någonstans mellan 30 och 35 i den här divisionen kommer att komma in, eftersom det är säkert mellan 5 och 10 som har spelat bra under året som levererar under slutspelet och då räknas bort. Ja. Och sen känner man igen, det är ju mycket de som inte klarar PGA-tourkortet, de är ju så pass duktiga ändå, så att, men, lite namn känner man ju igen där i populärtalan, helt klart. Alltså. Ja, spännande. Vad tror ni om beef i USA nästa? Det har ju redan visat sig överraskande snabbt, alltså redan på US Open så här. Ja, men han har ju fått fäste och han är ju en otroligt skön karaktär och dessutom grym golfare, så jag tror att han kommer släppa Europatouren relativt snabbt för att han kommer trivas så bra där borta. Ja. Och han kommer bara bli tjockare och tjockare mer och mer. Ja. Jag vet inte hur gammal han är, men 27. 28, ja. Så han är fortfarande han ser äldre ut kanske, men han är ju en ung kille. Ja. Han kommer ju trivas bra där. En annan Battlefield Promotion heter det på här sidan också, men Wesley Bryant, vad tror ni om hans chanser på PGA-touren? Han är ju inne nu. Jag tror han får det tuffare. Ja. Ja, Andrew Johnson är mycket bättre spelare. Det tror jag. Bryant har ju liksom gått från att inte ens finnas på web.com-touren till att helt plötsligt vara på PGA-touren ett år senare. Ja. Jag tror att det finns en del liksom, en del saker han behöver lära sig. Mm. Det är lite sjukt också, för att för ett och ett halvt år sedan var han bara känd som en trickshot-kille. Mm. Och sen så direkt så upp på PGA-touren. Det har gått så snabbt. Han fick väl vara med där. Han blev inbjuden, han och hans bror kör trickshots på eventen. Mm. Ja. Och så, det är lite som att gå från Big Ben till Norra Brunn direkt. Ja. Gör en stand-up på Big Ben och sen så direkt till Norra Brunn. Ja. Eller kanske ännu större steg, jag vet inte. Ja, precis. Ja, det låter som ännu större steg. Men ja. Ja. Vi måste också nämna den här oerhörda, det var så många tourgrejer, men vi har ju vår, på tal om Battlefield Promotion, så har vi vår stora teapart-favorit Madeleine Sagström, som fick sin 10:e topp 10
Låg väldigt bra till efter två varv, men lite sämre. Inte söndag, lördag är det för dem på Symetra. De spelar ju bara 54 hel. Men hon har ju slagit pengarekord på Symetra-touren, $141,000 tror jag det är. Så att hon är ju klar för LPGA. Men det verkar ju sitta lite i huvudet nu att det är bara den tredje segern. Varför plockar hon inte den? Det känns tufft. Tufft på touren. Ja. Den är väl helt okej, den här. Fråga, din kusin, är det Henke. Ja. Hur ser det ut för honom med Han placering? Tappade 7 platser. Mm. Så han kom ju då 37 igår tror jag. Och kom ju 13 veckan innan. Mm. Så han ligger på 17 plats. Med... Det var svårt att få fram faktiskt på telefonen. Men jag tror att någonstans runt 20... Nej, han hade 19 innan. Så $25,000. Mm. Så får han in 10 till så ser det riktigt bra ut på två tävlingar. Cool. Bra du påminner, för det var en tittare som frågade om det nu när vi körde igång lite sent. Så att, då, vad sa du? $25,000? Give or take. Han give kom take. 37. Och vad ger en fjärde plats som BIF hade egentligen? Ja, så Henke kom ju då 13 förra veckan och då fick han 20,000. Och en seger 180. Så, en topp 20 liksom måste han. Då är han nog klar. Ja. Seger 180. Mm. För det är $1,000,000 de här fyra tävlingarna. Det brukar vara 600,000 annars. Ja. Väldigt top heavy pengar. Ja, det är ju samma breakdown som en vanlig tävling. Så det är, vinnaren får 18% och sen är det 11 tror jag, och sen 9, 7. Så 7%, $1,000,000. $70,000 får en fjärdeplats. Mm. Ja, det blir ju superspännande att följa Henke sista veckan här också. Du, jag tänker, du jobbar som golfkommentator, Wille Kjerman. Här på fjärde platsen, hon var ju i ledningen första dagen. Sure me. Gammal Sure me menar du? Gammal Sure me. Men om jag tänker på, det blir väldigt speciellt här för caddy i ryggen. Jag har aldrig sett ett så tät skrivet typsnitt i hela mitt liv. Damn. Santivi Vatanapong. Ja, det där är faktiskt... Om du skulle säga det då, bra slag. Men det där har ju hon hittat på. Nu ska jag slå i USA. Jag hittar på ett grymt namn så att folk förstår att jag är rätt. Men det är jättemånga thailändskor som har långa. Alltså vi har ju, här är ju Gonzalo, Fernandez, Castanho. Alltså det finns ju långa. Men det här är ju 20 plus bokstäver. Ja. Men om du säger bra slag av alltså efternamnet, vad säger du då, Wille? Bra slag. Bra slag, Shermy, hade jag sagt. Vad skulle du säga, Jörgen? Jag hade sagt jättebra slag av Santi Wiwatanapong. Mm. Ja, han var bra. Snyggt reseledare. Han var på Bali som reseledare. Jo, det var ju lätt. Det var lätt sagt. Cap, hade jag sagt då. Santi Wiwatanapong. Ja, men det är roligt för att det ligger bra. Det är som en liten melodi. Det är som någon Fader Abraham-melodi. Det är Santi Wiwatanapong. Men det kan ju vara så, det vet vi inte. Det kan ju vara Santi Wiwatanapong. Mm. Alltså att hon... Ja, det där vet du bättre. Nej, men det vet, det är ju intressant. Ja. Och du var lite inne på Santi i Vatanapong. Alltså, aha, du menar att det är dubbelnamn. Alltså. Detta vet vi inte. Hon ligger typ 13 i Race for the Card, som det heter. Hon har där, på det på tre rader då, på caddies rygg. Santi i Vatanapong. Hon har två caddies. Dubbla caddies bara för mig hela. Men det är ledartavlor och allting och körkort på baksidan går runt. Får man ha två caddies? Nej, ja, inte samtidigt. Nej. Men du får ha två caddies. Mm. Så du kan byta ut efter 9 om ni inte kommer överens. Mm. Man får byta. Det har hänt. Några stycken. Mm. Ja. Ja, men det är roligt för att menar, hon är i toppen här, så det kan vara en verklighet. Men vi har satt här i rättigheterna till LPGA, så du behöver inte bry dig riktigt igen. Jag kanske vill det. Det ska ju omfattas. Sjöström får sköta det där. Sjöström får sköta det där. Eller ännu bättre, Hedblom. Ja, det är underbart. Vi får ta det när han är här. Vi ska gå till fridropp eller plikt. En baggis för den här panelen. Ni har varit här förut allihop, så att det här kan ni på era fem fingrar. Vi ska faktiskt börja i Tour Championship, som är helgen, och det första vi ska döma är den nya sträckningen, Wille. Mm. Alltså, vad säger du nu om att hål 1-9 blir 10-18 i Tour Championship? Här ser vi då vad vi kommer avsluta tävlingen med istället. Den här par femman nerför backen, sen den där långa, som Stensson slog spon träfyra in och gjorde igel i ett av varven förra året, som ni kanske minns. Vad tycker du om vändningen på slingorna? Jag trivdes med att se det här par tre hålet som avslutningshål. Dels för att det är väldigt ovanligt, och dels för att det är ett jäkla tufft hål. Så fokus blev på att kan han rädda par för att vinna. Nu blir det istället, ska han göra birdie eller dra upp den på två och göra igel. Vilket inte är fel på ett avslutningshål. Men det är ytterst sällsynt med par tre hål som avslutning, så jag gillade det. Det är ingen bogeyhål det här med som 18 var på samma sätt. Nej. Och sen har vi då 17. Som försvinner. 16 är lite tufft. Ja, det är precis. Det var en riktigt tuff avslutning. Ja. Så att man kan säga att du säger plikt. Jag säger plikt. Ja.
De är förtjusta i par femmorna. Vad säger ni? Hur mycket av Tour Championship har ni sett, Jörgen? Vad säger du? Väldigt lite. Det är ju, jag bara sitter och njuter av er svada när det gäller det här. Men varför har de gjort så här då? Det är nog för att de tänker att det kan hända mycket mer på en par femma, vet du. Det är grejer det. Mm. Jag tycker ju början på Islake är ganska trist. Så att det känns... Men som vanlig oerhörd medelmåtta golfare och även tittare så är ju par tre hål en höjdare. Så där, då är jag helt plötsligt på plikt också. Ja men det köper vi. Det är bra. Vad säger Johan då? Ja, men jag har också för mig att jag trivdes när jag satt och kollade på den här par tre förra året på avslutningen. Mm. Och att det är lite annorlunda. Ja. Så vi får väl säga plikt. Man behöver inte vara som alla andra. Alldeles för enkelt det här. Mm. vem ringer Toren? Ja, men exakt. Men det kändes ju som att den här måste med i flödet den här veckan. Ja, men den kommer väl komma vidare, spridas från Tea Party till Bygga Toren. Nej, men sen är också så här man hör amerikanska kommentatorer och sånt som är rätt positiva, vilket jag är lite förvånad över. För att 17, det där fantastiska med vattnet, där Bill Haas slog den här räddningen upp från... Och Stensons fairwaybunkerslag. Ja, som är helt sjukt det. Mm. Så att det känns ju... tråkigt. Vi går vidare då till en annan sak istället. Vi ser vad ni tycker om det. Höstmörkret är här nu och det aktualiserar ju såklart frågan elljus, golf, fridropp eller plikt. Salzman. Jag har spelat det en gång här för mig på Arlanda stad. Fanns det inte upplyst där? Jo. Jag vet inte om det finns fortfarande, men jag kom när jag var liten så var jag där och spelade en gång. Jag med. Och det var fridropp. Ja, jag har spelat också elljus på Arlanda efter kräftskiva. Ja. Och alla var tvungna att ha en klubba. Ja. Nej, men vad tusan, jag är gärna för det. Då kan man ju spela senare. Absolut. Men du ser liksom inte. Ja, men jag vet att man kan köpa bra bollar som är lyser. Mm. Ja, vi pratar om det sen. Ja, det kan vi Det är också spelat. Nej, men lite så här mörkergolf. Ja, men du skickar in en ljusstav. Men du pratar inte om nightlight. Pratar du om bollarna du säljer? Ville har ju 16 olika jobb. Men, tre. Och två små barn. Jag måste ju. Men vad tycker du om att spela mörkret så här då? Är det fridropp eller plikt? Ja, alltså jag tycker ju höstgolf är väldigt mysigt. Så att om man kan förlänga det med en extra timme av att gå där och huttra lite och bli den här tunna järnfemman gör ont i händerna. Så absolut. Ja, okej. Okay. Alla är väldigt snälla mot men det här, jag har aldrig testat, men jag kan inte se att det här skulle vara fel. Men det är klart, man får ju ha väldigt mycket belysning runt om på... Du tänker miljö, att det är fel att... Nej, men jag kan inte se, jag kan också se att det här är lite mysigt och istället för ut på stan och slåss så går man på Det är det man gör. Antingen nattgolf eller slåss. Men den här push-slicen man slår med dragon, den hittar man inte riktigt lika lätt i. Men det är ju mycket den hittar man inte ändå. I Dubai så finns det en sån här bana också för mig. Ja, men de har ju lite bättre kräm i ljuset. Det här är ju, alltså på alla andra stadier känns det som par tre golf är lämpligt. Ja, men så är det. Ja, det kan ha varit att det var lite suddigt för många deltagare. Och så spelade vi en 21 boll tror jag, inte en 4 boll. Någonting i den stilen. Ja, det var starkt. Väldigt starkt. Nu ska vi gå till sista bilden och den här är klurig. Jag måste nästan läsa lite innan till. Vi ska nämligen döma någonting som de på PGA Tour of Australasia och European Tour har inlett lite samarbete. Och de kommer nu ska jag säga så jag läser rätt här, februari. Testa något som heter World Super 6. Fridropp eller plikt, säger jag. Men det vet ju inte ni vad det är, kanske. Så jag ska läsa lite. Du vet vad det är. Jag läser för Jörgens skull. Ja, tack snälla. Jag räknar med att Ville vet. Men så här är det då. Att det är 54 hål slagtävling som vanligt. Torsdag till lördag. Ingen tittar. Men man kan titta för att det är bra golf. Okej? Okay? Mm. Det är grymma tider också för oss. Det är alltså från typ 2 på morgonen. Till när man älskar att säga 54 hål. Sen blir det en shootout med de 24 bäst placerade på söndagen som spelas över 6 hål. Matchspel. Fråga på det. Vad är en shootout? Är det en matchspelsteg eller är det? Nej, för en shootout. Var det inte 6-hålsmatcher? Jag har också för mig att det var 6-hålsmatcher. 24 players final day 6-hole shootout, ja. Det är 24 spelare som möts i en 6-håls match. Ja. Just det. Men möts de 2-2 eller möts de... Jag tror det var round robin, att man spelar mot en slog man ut den. Eller inte round robin, utan utslagsstege. Ja, jag tror matchstege. Ja, exakt. Men problemet är ju så som... förstår jag att då är det ju 12 matcher första omgången. Ja, 6 matcher. Sen är det 3 matcher. Ja. Och de 3 så blir det 3 gubbar kvar.
Men vilka tre ska spela final? Då måste de tre spela en shootout sig emellan på sex. Ta med er det här när det är feedrop eller plikt. Då får redan dribbla bort med sig. Då säger de så här, any matches tied after six holes will be decided by playing the new knockout hole, a purpose-built 90-meter hole which will be constructed at Lake Karinjup, det får du uttala. Ja. With a new tee placed adjacent tack, to the 18th fairway and utilizing the 18th green. Så det har de alltså byggt ett litet sånt här som när man är på Vattenfestivalen. Fräsch referens. med ett litet hål ute i grejen där som man ska slå mot. The knockout hole will be played once and if a winner is still not decided the competitors will return to the new tee and take a nail-biting decider. Och då är det närmast hål som gäller. Ja, då är det läkare Vattenfestivalen. Vad är det, en stensaxpåse? Nej, men det kan man ju mäta, närmast hål. Ja, du menar att det blir lika närmast hål. Ja, nej, det här var ju konstigt. That player will then progress, bla bla. Så att det är alltså då sexhålsmatcher, blir det lika, 90 meter spelar man ett sudden death-hål. Lika där, närmast pinnen på det här 90-metershålet. Mm. Har vi fattat det rätt då? Men för jag då var lite sådär, om det blir lika där då? Om det blir exakt på millimeter lika närmast hål, vad är då nästa steg? Då gör du det en gång till. Nej, då gör du det en gång till, tror jag. Okay, och det tar tre minuter till. Det tar aldrig slut. Jo, det kommer du göra. Men det, var... det här är då till för att göra det mer lättillgängligt och förenkla och göra det härligare att titta på professionell golf. Då frågar jag dig, Jörgen Sjöberg, World Super Six, fridropp eller plikt? I början så var jag absolut på fridropp. Sen så i mitten av den A4-sidan så gick jag över till plikt. Och det är plikt plus. Nej, det är plikt på den. Det är dubbelplikt. Ja, det är dubbelplikt. Fängelseplikt som Patrik Larsson har myntat här i så fall. Ja. Jag tyckte det är rätt krångligt, men nej. Jag förstår. Vad säger Ville då? Jag är ett tudelad, för jag tycker att allt som gör att golfen blir roligare och mer annorlunda än vad den är idag är bra. Men jag läste någon golfjournalist som hade skrivit om det här och han sa att det fanns en sån här för 3-4 år sedan som hette Shark Shootout någonting på västkusten i Australien. Eller under västkusten, det här är västkusten. Och sa han, är det någon som kommer ihåg den här tävlingen? Och så bara punkt. Nej, för det är ju ingen som kommer ihåg den här tävlingen. Mm. Så uppenbarligen så har det inte riktigt funkat innan. Nej. Men nu med Europatorens backning och Europatorens maskin av att liksom lyfta fram där så kanske det blir annorlunda. Så att jag ger mig själv fridropp att inte säga något. Nej, jag säger plikt, för det känns för struligt. Mm. Ja, lite krångligt, ja. Sen har du nog rätt, Keith Pelle och gänget verkar kunna nå igenom bruset med en sak. Och så. Är det han, chef? Han med färgglada glasögon. Jag tror han heter Keith Pelle. Det kan vara någon helt annan. Johan, vad säger du då? Jag säger plikt, för att de måste nog fila lite grann på det. För jag tycker det är lite märkligt att man först kör vanligt slagspel 54 hål och sen så topp 24 spelar match och de andra, ska de åka hem från Australien? Eller ska de fortsätta spela och placera sig från 25 till 70? Eller är de delade 25 allihop? Ja, just det. Det är lite märkligt koncept. Bra initiativ, men de får nog fila lite på det, ska jag säga. Hellre sexhålsmatcher en hel vecka. Alltså att de gruppspel och sånt där. Ja. Alltså, trash talk och... Det är bra. Ja. Alltså musik ut på banan. Alltså, ja. Crosschecking. Ja, men så kommer det ju bli. Det här ser man ju, han ser ju hoppboy, Chiquita hoppboy och allting så här ute på banan när du läste det. Men det där med att åka hem direkt, så var det ju, jag menar, kolla ju OS, det var den killen, han var med 8 sekunder, så fick han ju gå. Det var inte med golf i sig, men det var... Ja, men det är så när du står på scen och du säger något, alltså du drar en som du tycker är grym och ingen garvar. Nej. Du kan bara få... Då är det bara tack för mig. Men det är ju inte alltså, det är kul. Du är inne på någonting där för att börja tänka sex hål. Vi har pratat om det för länge sedan här i soffan också, att ska man börja bara byta mindset att vi kör 12 hål. Så kan man säga med, men jag bröt 60 då, den nya drömgränsen för medelgolfaren, istället för 80. Det är 12 över par, så det är dessutom lättare. Ja, det är skönt. Ja. Jag skulle gärna se grupper om 4 och så spelar man sexhålsmatcher. Och så kör man första sexhålen mot en, andra sexhålen mot en, tredje sexhålen mot en. Ja. Men de gjorde någon sån här variant i Wales på Celtic Manor där Caro Hedvall var med och Poulter och jag kommer inte ihåg, det var nog lite innan Ryder Cup 2010. Okay. Ja, jag kommer inte... Fast det blev också bara en gång, fast det kanske inte var mer att det skulle vara någon fler gånger. Test.
Jag tycker att det är bra. Testa, ja. Absolut. Mm. Ja, men testa är bra. Och sen så, som du säger, Europatouren är ännu bättre än naturligtvis varit att PGA Tour gör någonting sånt här. Men det känns som att de gör antingen sån här Templeton shootout som är off-season-grejer. Alltså de skulle aldrig, det känns som att ibland är ju PGA Touren mycket konservativare. Det måste ju vara att de har valt den här också för att det är i Australien och det är inte så många som tittar ändå på den här tävlingen. Kanske. Liksom. Fast det är inte det man ska göra, att det är många som tittar. Det är ju mitt i natten för Europa. Så att det är... Det är en grym bana däremot. Jaha, vad heter den? Lake Carinup. Ja, Lake Carinup Country Club. Och var ligger den? Är den i den här Perth. Gyllene? Är det inte där? Nej, det är Gold Coast. Det är alltså ovan. Det är Brisbane. Det här är där borta. Okej. Okay. Där det finns whale sharks och där finns det där världens bästa wedge-spelare. Jag kommer tillbaka till det. Vem det är? En australiensisk golfare som är ute på Europatouren. Han har tvillingar. I Sydafrika råkade han ut för en magbakterie. Han fick ju hela magen uppskuren. Inte av bakterien utan på sjukhuset. Ja, jag förstår. För att hantera bakterierna. Det här alltså, hans wedge-teknik är helt magisk. Ja, det här måste vi komma tillbaka. Det vi råkade ut för det här med Nick Watney en gång. Ingen kunde komma på vad han hette. Det kommer. Och det är inte så farligt. Det kommer. Ja. Men då ska vi snacka upp Tour Championship, yes. Ville, som vi lovade från början. Vi har ju Eastlake, där de har bytt sträckningen, Jörgen. Det var deppigt att få reda på det. Alltså. Hela veckan. Ja, men vi kan ju titta här. Här har vi topp 12 och det är ju mycket stjärnor där. Och vi har hittills i T-Party känt att engagemanget har svalnat lite. Nu kommer ju Seymour Golf hjälpa oss med att piska igång det här med sin bevakning. En sak som jag kommer tänka på. Ja. Vi pratade ju om Lex Haas. Att det skulle kunna hända med Paul Casey. Men det kan ju inte hända. Du menar Billy Horschel? Ja, precis. Just det. Om Paul Casey skulle gå och vinna FedEx så är han inte med i Ryder Cup. Ja. Men det är ingen fara för att han är inte medlem på Europatouren. Han får ändå inte vara med. Han vill inte vara med. Nej, han är ju för han vill vara med, då hade han ju anmält sig till Europatouren. Ja, precis. Ja, just det. Ja, vad skönt. Ja, vi pratade ju faktiskt om det. Och det var också, men det kan vi återkomma till. Vi var lite röriga med USA's Ryder Cup-lag. Vi ska ta det sen. Vi ska börja med Eastlake. Om vi kollar på topp 5 då, som har ödet i sina egna händer. Det funkar ju så att de som vinner i topp 5 kommer att ta hem hela skiten. Vem tror ni på i topp 5 om vi börjar med dem? Och sen kan vi ta resten av listan. Såg ni senaste tävlingen? BMW? Ja. Du menar att det är Dustin Johnson man tror på. Det är väldigt tråkigt att välja, men jag valde för honom som min kapten i Seymour Golf Manager i april. Så att jag stannar där. Och du tippade honom innan någon av majorsarna. US Open. Vilket var rätt. Ja, det visade sig vara bra. Så det är snyggt. Alltså. Men DJ, ja, han är ju stark. Jag tror Patrick Reed kan utmana. Jag lyssnade på en intervju när han vann den första deltävlingen. Vi såg den. Alltså presskonferensen efteråt, och om det var presskonferensen och en intervju också, han är liksom tillräckligt psycho i huvudet och har sån vinnarmentalitet, så att han sa det, han går ju inte ut och spelar varje vecka för att komma 10, för att det är ingen som kommer ihåg en som kommer 10 hela sin karriär, utan han går ut varje vecka för att vinna och verkar ha sån sjuk mentalitet att vilja vinna. Och då tänker jag, men han kanske kan utmana faktiskt. Det var ju kul med Patrick Reed och Ricky Fowler i ledarboll. Det var den första deltävlingen. Han lekte ju med Fowler som inte är någon större matchspelare. Det ska vi utnyttja i Ryder Cup sen. Men Spieth då, försvarande mästaren. Han är nära, säger han. Det är han ju. Och det räcker med att han träffar hyfs med fairways så kommer hans puttning. Men han är lite för svajig. Rakt igenom fram till green. Nu har han ju faktiskt puttat ganska bra senaste veckorna, tycker jag. Men jag tänker så här, tänk om Adam Scott hade haft Patrick Reeds mindset. Han har säkert det bara att han visar inte upp det, men han är så svag på greenerna. Trots att tekniken ser rätt bra ut. Jag vet inte hur många så här inom 2,5 meter som han missade förra veckan då han slutade fyra igen efter tre raka fjärde platser för Adam Scott. Men det är kompis Johan Elliott, tror du, på Adam Scott. Ja. Jag förstår det, för han slår bollen så det är han och Dustin Johnson som är bäst på det. Så är det ju. Men när han vann två tävlingar i rad där, Adam Scott i våras, hur stor skillnad var det på puttningen rent? Ja, men då puttade han ganska bra. Ja, då satt han väl nästan allt. Och det typ första puttarna han körde med kort också, från att gått från lång till kort. Ja, exakt. Det var extremt imponerande. Det kändes som han hade 22 puttar vissa av de varven där.
Jag gillar ju Justin Thomas där också. En ja. Liten ny generations golfare med mm. Spring Break. Spring Break. Brohamas eller vad det heter. Spring Break killarna. Alla här är ju fantastiska golfare. Ja. Världsettan då? Jason Day? Ja, det är någonting som inte rimmar just nu. Mm. Alltså, och då jämför jag med för ett år sedan när han var överlägset bäst. Just det. Det är lite svajigt från 10. Och sen så började han säga att han var trött. Han spelade tredje tävlingen i rad. Han kände sig trött. Och det kände att ja, det är jobbigt att spela golf. Och det har varit en lång sommar. Men man måste kunna bestämma sig att nu kör jag 3 eller 4 dagar i rad. Jag orkar koncentrera mig hela tiden. Ja, just det. Han säger det ganska ofta. Jag vet inte om det är så. Men jag är lite konfunderad. Mm. Ja, det kan man minst sagt vara då. Det är bra. Vad tror ni efter det här är avgjort? Vi kan titta nu på Team USA i Ryder Cup. Vi rörde till det lite där förra veckan, vilka som var inne eller inte. Men det är ju de här 11 nu efter wildcardsen. Kan man spela sig till en plats nu eller är det redan bestämt? Vad tror ni? Ja, så om du inte är en av de här och vinner FedEx Cup, då får du en plats. I Ryder Cup? Ja. Du tror att det är det som de har sagt det så tydligt i sin task force att de måste göra så. Men det är lite grann poängen tycker jag. Mm. Men jag ser inte att ja, det skulle vara om Justin Thomas då till exempel vinner och lyckas med matematikens hjälp ta sig hela vägen upp. Ja, och det är inte, han är ju 12 så det är inte omöjligt. Bill Haas kommer längre bakifrån men det är svårt att säga. Mm. Men. I veckan så har ju kommit upp ett rykte om att sista platsen är till Tiger. Alltså. Ja, det har alltså börjat pratas om nu okay. på vissa så här, sajter och bloggar om att Tiger Woods ska göra sin liksom, grand comeback i Ryder Cup. Det vore ju bra för Europa för det första, ja, men också ja, den verkligen. Fetaste, konstiga, ja. Det är som en så här James Bond-skurkplan. Ja. Ja. Nej, jag tror den går till Bubba. Också är lite tråkigt val. Men för att jag ser, om man tittar på Furyk och Bubba på Hazeltine så har Bubba en fördel i att han slår bollen 50-60 meter förbi Furyk och banan är som jag har spelat den ganska mycket. Ah, okay. Den är den är tung alltså. Mm. Den är 7700 yards eller vad det är. Ja, det känner jag igen det där. Tungt Minnesota, det är inte så att bollen kommer att rulla 40 meter. Någonting som inte talar för Bubba, det är att han blir röstad till den minst populära spelaren på touren. Han har nog inte sådana best buddies i det gänget. Nej. Men det har inte Patrick Reed heller. Nej. Men det finns ju två saker här då, för att dels så sades det ryktesvägen i veckan här att Bubba, det vet vi redan om att det inte är han som kommer bli vald, sa amerikanska journalister. Vad säger ni om det ryktet? Ja, det är intressant. Mm. Ja, men det kan ju vara för att han inte är någon teamplayer. Att han går runt och blir ovän med andra gubbar. Han är ju buddy med Ricky Fowler. Just det, de är ju kör sitt lilla band ihop. Ja. Golf boys. Har du sett det? De är grymma. Ja. Ja, och sen är andra grejen då att om de väljer Bubba, på tal om nu taskforcen och allt sånt här som då skulle överarbeta USA:s Ryder Cup-uttagning för att det skulle funka. Väljer de Bubba, då tar de topp 12 på poänglistan. Alltså tråkigast möjliga. Ja, ingenting. Vad säger det då? Ja, men det är väl en naturlig egentligen. Spela om 12 platser, alltså vi har inga wildcards. Mm. Så skulle man ju kunna göra. Mm. Så var det säkert från början. Ja, det här med wildcards har ju kommit de senaste 20 åren. Ja, men det är ju intressant att Nick Faldo säger att USA har sån jävla fördel som väljer 4 wildcards mot våra 3. Alltså, jävla vilken fördel de har. Så väljer man topp 12 ändå. Så. Det är riktig markering mot han som egentligen är 12:e gubbe att han inte blir vald. Ja. Det är topp 11 och sen så kommer liksom gubbe 13. Men och tal om gubbe 13, jag vet inte vad Furyk, men Furyk är ju en smygare i det här. Jag skulle aldrig välja honom. Han känns så jäkla, han får liksom man nerverna med puttarna kan man inte. Men han är ju också vice kapten. Är han verkligen, det är i och för sig Tiger också och väl i någon form, men vad tror du, Furyk är mer sannolik än Bubba eller blir det Bubba? Ja, jag hoppas det blir någon annan. Thomas. Justin Thomas. Det är ett jäkla bra val. Alltså. För han är ung, han har inte en massa bagage med sig. En kille som alla verkar gilla och slår ju kopiöst långt. Mm. Jag skulle gärna se Ricky Fowler och Thomas i ett lag. Alltså har de sitt Brohamas-gäng då? Ja, precis. Ja, jag tycker han också är det roligaste valet om de nu ska förändra någonting. Mm. I det de pratar om. Men jag tror också att politiskt så måste han ju spela bra på East Lake för att det ska funka. Så är det. Absolut.
Men Furyk hade nog varit inne om han hade fått spela en hel säsong inför det. Ja, just det. 58 räckte inte riktigt. Mm. Men alltså, ursäkta en okunnig, men har USA 4 wildcard och Europa 3? Ja, de sätter ju, organisationerna sätter sina egna regler, system. Ja. Och det är ju det som gör att de gör den här överarbetade varianten med 3 efter BMW Championship och sen en sista. Och det är ju för Billy Horschel, då, en spelare som vann sista 2 tävlingarna, var i tokform. Och då var Ryder Cup redan uttaget och klart. Ja. Jag tror i och för sig inte Billy Horschel hade ändrat så mycket i det laget, kanske. Men så är det med jänkare. De gillar sina vinnare. Mm-hmm. Men du hade spelat Hazeltine mycket, sa du? Ja, jag pluggade i Minnesota. Just i Minneapolis. Ja. Men du, Erik Fransén var här för några veckor sedan, banexpert, som han sa att den var liksom lite så här mellanskiktet. Vad tycker du om banan, om du ska, förutom att den är lång? Mellanskikt i hur bra den anses, eller hur svår den är? Hur bra han anser att den är. Ja. Ja, men det kan Erik tycka. Det är helt okej. Nej, men jag tycker att det är en stor klassisk bana. Den är inte lika gammal som de äldsta i USA, men den har ändå en lång historia. Jag vet inte om den är 60-70 år sedan. Och Tony Jacklin vann US Open 1970, så den har ju funnits som en mästerskapsbana länge. Just det. Men den är tuff alltså. I princip varenda utslag, inga knicksheter, men du måste få ut bollen 280 yards minst för att liksom hamna runt hörnerna, ja, och sen få bra vinklar in. Just det. Och det kommer inte vara varmt och skönt förmodligen. Alltså det kommer vara kalla månader. Och vad skulle säga, de klipper ju ner ruffen sägs det nu då. Med Dyna gjorde de ju den taktiken också, att vi rensar. Vi är bättre på det än vad européerna är. Slå långt och ta snälla rufflägen. Vi är bättre på att spela spelet. Hur är ruffarna normalt sett? Vad betyder det för banan? Ja, alltså den är ju hyfsat snällt uppställd för medlemmarna i och med att den är så pass svår ändå. Nu har inte jag bott där på, tiden går fort, 12 år. Men det här var ju den tuffaste banan vi hade att spela, och vi hade ju egentligen hela paletten i Minneapolis med Interlaken och Minnecala, alltså massa bra golfbanor. Men det här var ju den som vi kallade för The Rock. Okay. Man ska ut och kvala där. The Rock. Då var det så här, okej, ta en extra timmes uppvärmning för att orka runt. Liksom. Ja, jag förstår. Men vem slår egentligen längst av Europa och USA? För de har ju DJ och JB Holmes, men vi har ju Rory och Thomas Peters. Vilket lag slår längst egentligen? Det har varit intressant att se ett snitt. Känns ju ganska jämnt. Ja, men jag tror nog att USA är längre. Men de har ju också Zach Johnson och Matt Kuchar. Ja, några som är riktiga buntare. Ja. Men de jobbar ju också med mer rull i USA, va? Har vi inte mer rull, tycker jag, på USA-touren? Ja, det kanske de har. Ja, längre snitt. Ja. Riktigt nördig fakta. Ja, men så är det ju. Det är inte många rullmeter från september och framåt i Europa. Nej, precis. Och det har inte varit många rullmeter i Sverige hela säsongen. Till Stockholmsområdet i varje fall. Kanske. Apropå, jag tänkte bara säga det. Det var en bild på Brooks Koepka här. Ja. Hans lillebrorsa klarade precis första kvalsteget på Europatouren nu. Flesens eller? Ja, precis. Ja. Tyskland, va? Ja, det. Där har man varit. Ja. Ja, för många gånger. Ja, Chase Koepka, men han har ju spelat några Europator och Challenger Tour. Men vad roligt, så han försöker ta samma väg som Uline och Koepka gjorde. Det var lite kul ändå att det var Peter Uline som, han var väl liksom lite före ett tag sen. Det var ett gäng svenskar som klarade första steget också, och ett ännu större gäng som inte klarade första steget. Ja. Det är svinmånga svenskar som är där och kvalar verkligen. Jag tror det var 20 stycken åtminstone. Ja, precis. Jag ska avsluta med bara att säga, för ni frågar väldigt mycket om vår utrustningsserie som jag har börjat på Teapart. Det är lite olika anledningar som vi inte fått ihop att komma in och filma i studion. Det beror bara på våra kalendrar, mina och Connys kalendrar. Vi ska fortsätta med att testa klubbor och sådär, och så ska de här nyheterna som vi vill testa komma och sådär också. Så det ska vi fortsätta med. Så länge så finns det en nyhet på utrustningssidan för Jörgen Sjöberg. Den ligger här. Varför tog du med dig den här klubban idag, Jörgen? Det här är den vackraste. Inte. Men den är så blank. Den är oerhört blank. Det här är ju då, om man säger så här. Jag har ju då fått genom åren lite skit för min golf och min utrustning, och bland annat för den här då. Jag tänkte, ni som då spelar mycket kan känna lite grann på den. Jag använder inte denna längre, så känner du så här att jag vill ha den här, vill jag låna. Så är det helt okej. Tack. Den här är ju då min före detta driver. Ja. Jag har goda minnen med den. Köpt var? Den är ju då inköpt
på GKs i Ullared. Ja. Maximus. Då vill du säga Ola Conny Edition för 475 spänn. Nej, förlåt, Max Plus heter den. Det var Max Plus, Max Plus. Men du, hur länge har Max Plus varit i bagen då? Alltså Max Plus, jag tror att de gjorde en klubba sen gick de konkurs. Ingen har, men alltså i min bag, ja, 5 år kanske. 5 år? 5-6 år. Men driver från Ullared? Oj, alltså den går spikrakt. Inte så långt, men det spelar ingen roll. Nej. Det är ju inte min Cleveland heller nu som jag använder. Har du provat ut din nya driver, undrar man ju här. Ja, det har jag faktiskt gjort. Okay. Och jag ville inte ha den. Jag ville ha den andra som såg lite coola ut, men den slog jag dåligt med. Den som jag, de som slogs, ja, de som hade shark shootout. Mm-hmm. Ja. Så den nya är jag också nöjd med det. Men den här, fan, vilka slag alltså. Bra, men du kan, ja, nog, visst, men du kan nog plocka isär den där och skicka den någonstans till var de nu bygger golfklubbor i Sydostasien. Och så kan du ju börja köra själv om du saknar den där klubben. Alltså, den här är handbyggd i Skottland. Ja, men, det är väl Morgan som har skruvat ihop ner på laget. Nej, men den är jättebra. Ni som har spelat med mig, ni vet ju att det här... Men varför, om du har spelat den i 5 år, har du inte träffat... Jo, ytan på klubben. Men det här är ju, alltså det här är ju det här som är det innovativa. Här är ju ett material som ingen känner till liksom. Det här är ju det blir liksom inte spegelglas. Men ser jag här, den är ju använd lite grann här, ja, i repa under stenar från Tyres och ser Nacka Golf. Ja. Den kändes väldigt lång också, tyckte jag. Men det var härligt att du tog med den här, ja. Men jag känner mig som världens materialare som köpte mina klubbor från Blocket då, som jag nu håller på att ändra så. Men den här är inte med, men nej, jag har fått så mycket skit för mig. Jag såg i presentationen av mig på Humorgolfen, ja, där står det, om alla andra står det en massa om vem man är, så här står det om min driver. Så jag var tvungen att byta. Ja, ja, bra. Men den är med. Ring in om ni vill ha den. Var det Hollingworth som vann Humorgolfen? Ja, det var det. Alice som varit med här i soffan några gånger vann Humorgolfen. Så det är bra att pokalen stannar i soffan. Mm. Vad härligt att ni kom hit. Jätteroligt. Händer det något kul i veckan för er? Du ska sätta dig i studion. Jag är taggad. Hur länge kör ni? Är det 8-9 timmars pannor ni kör? Eller? Ja, med förberedelsen blir det. Jag tror vi kör 6 timmars sändningar. Ja, okay. Så det finns att göra. Jag förstår det. Mm. Hur ska du förbereda dig? Vilken av Golfstars banor är mest lik East Lake? bra fråga. Ja. Avslutning med par 5. Vi har Kungsängen kanske. Kings. Just det. Ja. Sen får du vara ute dit och röta. Det är lite bättre par 5 nästan. För att där kan det hända lite mer. Mm. Nej, det vet jag inte om det kan. Men lite vatten framför. Ja, det är ganska jobbigt hål tycker jag. Ja, det tycker jag också. Långt. Uff. Mm. Vad härligt. Tack så hemskt mycket för att ni kom. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade Facebook, YouTube och On Demand och lyssnar på podden, vad det nu gör. Vi ses nästa måndag igen. Då ska vi eftersnacka den här tävlingen. Då kommer faktiskt Villes kollegor Billberg Hallberg hit, så det blir som en härlig liten Sluter ihop säcken. Så kan man säga. Ha det så bra. Hej hej.